Guten Morgen. Ich gebe einen Bedank. No, no. Cornelius, das ist auch etwas, was einer muss. Das hat die Barriere unten müssen. Juppe. Eller hur? Så vi väntar på att de ska vakna, så vi ska äta någon nice frukost. Kolla, det kommer han! Han är kul. La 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 la. Hur känns det då, lilla? Din stora dag. Titta på min bröllopsklänning. Jag trodde aldrig den här dagen skulle komma, alltså. Alltså, den är ju så fin. Här är jag. Gud, vad fan den är. Gud, hur kunde du gå i den här? Ja, det är därför den är så himla förstörd. Alltså, jag får ångest. Jag får bara ångest av att se det här. Sen. Jag ska gifta mig. Jag skojar. Jag får inte igen den. Jag skyller på att Cornelius var ett år sedan jag födde barn när jag gifte mig sist. Alltså gud. Vi behöver inte visa. Det är ju några centimeter kvar. Men inte här. Här ser det ut. Ja. Titta vad fin den är. Kommer du ihåg när mamma hade på sig den här, Cornelius? Gör du det? När du var utklädd till en liten sjöman. Vilken fin frilla du fick. Tycker du mamma är fin? Alltså gud. Nej, jag tänker att man kanske kan designa om den. Så det blir som en kortklänning. Och så kan jag ha den när vi har varit gifta i 10 år. Åh, mm. Oh, så fin. Titta. Cornelius, det är väl ingen leksak heller? Nej, nu får vi hänga undan den här. Jag blir deppig av att bara titta på den. Nu är det käk hos Tunanders. Veganaftonen fortsätter. Tjej, kan hämta lite parmesan. Och vi har tränat. Vad har du gjort, Erik? Veganvecka kan man väl kalla det. Vad har du gjort då? Tränat. Hur mycket har du bra det? Hur mycket lyfter du? 120 kilo markost. Och bänk. 70. Men det går bra. Det går bra. Jag lyfte 200 kilo. Eller... Erik, kan du ut och hämta parmesanen? Mm. Nej. It's nice. Jag gjorde någon iMat. Soltorkade tomater. Pesto. Jag vet inte vad jag hade. Solroskärnor. Eller? Ni är pumpa. Ja, det är pumpa. Jag lämnar. Det är pumpa. Hur ser solroskärnor ut? Tunna, mindre. Tunna mer som ett sånt där. Vad är det mer, platta? Kan du räkna till 3 nu då? En börjar vi på ju. Ja. Alltså han kunde det nyss i alla fall. Cornelius, ska vi igen? Ska vi räkna till 3? En, 2, 3 är det. Okay, nu kan du göra. Ja, lite till. 1, 2, 3 Jag återkommer när han kan det. Det är ju henne. Okej, Cornelius. Vem är snyggast i hela världen? Mamma! Hur känns det? A.k.a. jag. Ja, Cornelius. Vill han? Har du någon mer för dig? Vem har fulast kläder? Nej, nej, jag har! Mamma! Alla fulast kläder. Jag är snyggast, så kan inte jag få det. Cornelius. Vem är bäst i hela världen? Mamma. Baba. Nej, nej. Ja, det är för Nono då. Nono.
det som hade mest, vem älskar godis mest i hela världen? Ja. Nanna ligger och sover, ja. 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 Nanna. Ska du också sova? Nanna, Cornelius, vem älskar godis mest i hela världen? Jag må ha godis! Säger du det, Nono? Cornelius, vem är ökänd? Här ska vi se. Så så. Det visar er det finaste. Kolla på